Hallå alla storfiskare där hemma! Har ni alltid funderat på vad man behöver för utrustning för att komma igång med sitt abborrefiske? Vad bra, för idag så är det er turdag. För jag ska nämligen i denna videon visa vad man behöver för spö, rulle och lina och vad man ska tänka på när man ska börja sin abborrekarriär. Det första som man måste bestämma är om man ska ha en haspelrulle eller en multirulle. Det är så att en haspelrulle fungerar så att man öppnar den genom att man fäller över bygeln sådär. Medan en spinnrulle så trycker man på en knapp för att kasta iväg. Och det är så att haspelrulle är mycket bättre för nybörjare för man kommer längre när man kastar med den och det blir oftast inte trassel, medan en multirulle kan vara lite svår och börja lära sig att kasta med då det ibland kan bli överslag och man kan få en professional overrun. Och en annan fördel med haspelrulle är om det blåser väldigt mycket. För som med en multirulle så blir det ganska lätt trassel om ni kastar mot vinden. Medan med en haspelrulle, speciellt om du är nybörjare, så går det mycket lättare och du kan kasta långa kast motvinds utan att det blir trassel. Vad är då fördelen med multirulle enligt mig? Och det är så att med multirulle så kan du kasta mycket tyngre beten utan att du får lite ont i tummen. Men så att när man fiskar abborre så fiskar man oftast inte med tunga beten utan det är bara när man fiskar med gädda eller när man fiskar med andra stora fiskar. Så det behöver man inte tänka på. Vissa som har multirulle, de tycker att man har bättre känsla när det hugger. Men det har jag faktiskt aldrig märkt. Så jag skulle absolut rekommendera en haspelrulle om ni ska börja fiska abborre och inte vana vid att kasta med en multirulle. Och för att fånga fisk så behöver man ha flätlina på sin rulle. Och det är så att flätlina är vad jag rekommenderar och det är vad de allra flesta använder när de fiskar abborre. Självklart så kan man använda nylon eller flocarbon, men så att flätlina den är extremt stark för sin diameter. Dessutom så flexar den inte, vilket karbon eller nylon kan göra. Och det är så att om du har mycket lina ute och du får hugg, så med en flätlina, eftersom du inte flexar så känner du varenda litet pet, medan med flocarbon eller nylon så har du lite stretching i linan, vilket gör att du inte känner alla hugg lika bra. Och jag kan helt ärligt säga att denna linan från Gunky som heter Slybred är den bästa linan som jag någonsin har testat. Den är väldigt slitstark. Du kan fiska många år med den utan att den blir dålig. Dessutom så har den en rund form så det låter inte någonting när du kastar med den. Och du känner vartenda hugg med den. Rekommenderas starkt och jag kör med 0,13 mm diameter. Man kan gå ner till 0,11 eller 0,08 och ju mindre diameter du har, ju känsligare blir det huggen, eller du känner fler hugg. Men om du har en väldigt liten diameter så är det också större risk att linan nöts av om den kommer mot träd eller sten. Det är också så att du kan inte pressa för mycket om du har typ 0,08. Det är en väldigt känslig lina så du känner ju huggen som jag sa, men det är också lättare att linan går av. Så du måste drilla fisken lite mer varsamt. Så om du börjar och ska fiska abborre så är det 0,13 mm som jag rekommenderar mest. Färgen på linan spelar egentligen inte så stor roll, men jag tycker om att köra med en skrikig färg så som det är på denna slybredden, helt grön. För det är så att längst ut på tafsen så har den flocarbon så fisken ser inte linan, men du vill kunna se linan, för ibland så känner man inte huggen i toppen utan man ser bara att linan spänns upp om abborren är väldigt känsliga och då gäller det hela tiden att hålla koll på linan och om det är en skrikig färg så syns det mycket bättre, men om du har en sån där lite svart eller någon sån där lite mer dov färg så kan det ibland vara svårt att se linan ordentligt i vattnet. Så en skrikig lina rekommenderas. Nu är det dags att prata om spön och om jag bara fick fiska med ett sätt så hade jag valt detta. Och här har ni som ni ser en haspelrulle. Ni har flätlina 0,13 mm. Sen har jag ett sånt här spö som heter Gunky Shorten Iron T. Och det ni ska titta på när ni väljer spö så här, det är vilken längd den har och vilken kastvikt. Och om du fiskar mycket från land eller om du fiskar från båt när det blåser mycket så är det viktigt att ta ett lite längre spö så du kan kasta ända dit fisken står. Och med ett kortare spö så får du inte samma kraft som du kan få med ett lite längre spö. Och just detta spöet, det är 7,5 fot och det är perfekt skulle jag säga som ett bra allroundspö. 7,5 till 8 fot och 7,5 fot är 228 centimeter. Det man också ska tänka på är vilken kastvikt spöet har. Och detta spöet tar en kastvikt på 5
till 18 gram. Och det är sån där perfekt kastvikt. För då kan du fiska med alla metoder och alla beten som du behöver när du fiskar abborre. Nu hoppas jag att ni har lärt er vad ni behöver för att komma igång med ert abborrefiske. Och så att om ni gillar sådana här videor, se till att ge en tummen upp för denna filmen. För då vet vi att ni är intresserade av att se mer sån här lite taktiksnack om utrustning och så vidare. Dessutom har ni något bra förslag på vad jag ska göra för video nästa gång. Där jag berättar om utrustning för någon annan typ av fiske. Skriv i kommentarsfälten där nere. Och sen får ni inte heller glömma att följa mig och kanal gratis på Instagram och Facebook. Länkar finns i beskrivningen. Ha det bra alla storfiskare och ut och fiska mer. Tja!